andra sidan. Det fattar inte småfåglarna heller. Den låg det under busken. Filmar du då? Zooma in lite ner. Så ja, det är lagom. Färg den hade på huvudet, blålila när den kom i solen och äter. Var med då? Jag tänkte att jag skulle få med alla tre. Ja, då får du zooma ut. Men det är bättre att zooma in och så få en närbild på en av dem. Välj en snygg hanne där och få närbild på. Ska ha den i rutan, vet du? Ja, mitt precis. Rutan, där jag ska den ha. Ja. Mm.